välkomna till Hypixel Sass. Nu ska vi passera en beacon på toppen. Kan jag hoppa upp eller? Hepp. Jag fick inte hoppa upp. Enter the nether portal. Okej. Man ska bara gå igenom. Okej, vad bra. Vad det är så rörigt. Jag kör med tittare. Jag bjuder in dem via Discord. Precis som igår. Jäklar, you successfully finished the game. Heal yourself. Absolut. Inte potatis. Drick då. Skäda, nästan fullt. Jag kan inte få fullt, jag måste äta den här tror jag. Gick det? Jag tror inte jag klarade det. Insert a music disc. Det är så svårt. Knockback to a wood sword. Knockback. Fullt. Shoot yourself with an arrow. Okej. Okay. Jag kanske ska ta någon annans arrow. Nej, first place. Okej. Falla av plattformen bara. Alltså det är så stressigt där. You got first place. Okej. Okay. Climb the middle. Oj, nu. Nej, alla osynliga. Det är ju fan bra. Hopp. Så ska vi titta upp och ner. Klar, ja, jag är klar. Jag behöver inte titta. Vad dumt sett. Get in a minecart. Ah! Jag sitter i en minecart. Vad bra. Hej, hej. Så jävla snygg. Don't get killed off by the zombies. Jag lovar. Ha! Ni ska aldrig få mig. Ta mig aldrig leva. Okej. Okay. Second place. Craft wood stairs. Third place. Ja, det är bra. Smelt gold ore? Ja, okej, okay, det räckte med en. Fan, nice. Remove the poison effect. Ah, det dricker jag mjölk! Jag drack, men det var lagg. Det gick bra ändå. Fiskarna var han. Ja, grattis. Vi kör en till. Det är så jäkla stressigt här. Då var vi inne i en ny lobby här. Samma personer. Det gick fort. 3 minuter var det över på. Punch the most. Åh, Tongas! Jag punchar! Jag punchar! Punchar allt jag ser. Finns det någon... Jag klarar det. Remove the poison effect. Någon la ut vatten. Hej, hej. Get it on my cart. Amen. Haha! Ja, du var så distraherad av en youtuber så du kom sist. Jag har fastnat i en minecart tror jag. De här tycker jag är svåra när man ska skjuta uppåt. Det finns ju en när man ska poppa balloons också tycker jag skitsvår. Tredje plats! Grow a tree, absolut. Haha! Give grandma flower. Vart är grandma? Nej, grandma! Varsågod! Look at the player's head. Skötadik. Place a beacon! Nej men! Jag kan fortfarande inte hoppa... Ja, man kan inte hoppa upp. Såklart. För annars skulle alla stå i mitten. Ride the pig off the platform! Hejdå! Jaha. Det var det. Okej. Okay. Eat mushroom stew. Åh, vad gott det var. Jag har dubbelat skålen också. Don't get killed by the TNT. Absolut. Då gissar jag att vi inte ska bli sprängda. You died. Ja, hopp. Tame the horse by feeding it. Jag kommer inte ihåg hur man gör. Lyckades jag? Ja, det gjorde jag. Feed both sheep. Vad äter de då? De äter väl sån här. Jag klarar det. Play a song on the... Vilken bra låt! Look at the logblock. Yay! Fiskarna won! Vad fan då! Ja, vi tar väl den till då. Build an iron golem!
Kanske... Alla fick ju för fan på samma ställe. Nej, jag fick inte. Jo, second place. Jag gjorde tydligen. Bounce as high as you can. Hold sneak. Jaha. Ah, då studsar den upp. Det här är inte vanilla Minecraft, ska jag säga. Den håller i en skift då, så knäcker man benen. Wee! Tredje plats. Remove the poison effect. Vad ska du gå in i mig för? Extinguish yourself! Jag bottom platform. Hej då! Hej då! Har alla hoppat? Ja. Look at this guy. Oh yeah! Get in the minecart! Jag kan inte ens prata längre. Hej Aisled! Det är också så här roligt skin som är helt stört ut i huvudet. Heal potion! Tredje plats nu, eller? Kan jag gissa på det? Second place! Eat until you're full. Ska vi äta allt som är jättegott här. Till exempel allt som är stekt. Den där tar vi. Och trean. Ja, det var klart. Enter the nether portal. Nej, jag gick in i fel! Nej, zombies! Nej, inte zombies! Nej. Fula zombies! Bort! Det där är ju skitsvår. Jag måste ha riktigt tur för att... Ja, de hoppar runt så, ja. Vad smartigt, Robert. Det här är ju de är experter på. First place, nice. Climb in the middle. Den här har vi ju... klarat. Craft leather boots! Oj, vart har vi läder? Där, leather boots. Jag sätter på sig dem också. Nej. Shoot yourself with an arrow. Okej. Okay. Så! Det var ju lätt som en plutt! Lutt som en plutt! Oh, knock back to a stone sword. Knock back. Fan, det går ju som smort där. Jag kommer inte vinna. Fiskarna vann igen. Alltså du fiskar, du sitter ju jämnt här. Du vet ju exakt hur det funkar. Det enda du har gjort i ditt liv är att spela Party Games 2. Därför du vinner jämnt. Ja, på igen. Vad kör vidare. Vilken kaosvideo det här blir. Throw a diamond and play. Varsågod. Ta allihopa. Ta med dig diamanter. Jag älskar ditt skin. Det är fint där. Golem. Haha! Full health. Och så alltså jag är van med den vanliga längden på hur länge man måste dricka och så. Och sen när det laggar då tar det längre till att dricka. Nu ska jag göra som de andra och springa här ytterst. Vilket inte var så jättebra med riktiga. Kanske om man sprang in i zombies där då. Oh, nu har jag dem tätt i arslet. Första plats! Slap a player with a fish! Haha! Fisk! Get into my cart. Oh, den lyckas jag alltid med. Kör du sheep, ja. Kör the sheep. First place. Cross the compass. Redstone. Och järn. Så. Ska titta på alla andra som gör det. Jag vet galna. Ni får nackspärr om ni gör sådär för ofta. Jump off the platform. Det var bra att jag stod här uppe då. Jag var först där, tror jag. Jajamän! Grow a tree! Ska stå här på sidan ifall det blir zombies eller någonting igen. Fast det blir inte den här vart. Keep punching the dragon egg. Ah, det försvinner då lite överallt. Second place! Och så håller vi sneak här då. Men, alltså...
Vi är synkade. Climb in the middle! Ja, men alla kommer ju in. Jag är ju sämst på det här. First place såklart. Make your inventory completely full. Okej. Okay. Så. Eller? Sjätte plats. Andra plats ska man på! Show! Börjar bli bra på det här nu. Eller så var det bara tur. Så, tänkte jag köra två till. Tror jag borde räcka. Fortfarande samma person som jag. Eat mushroom stew! Det är så gott! Nej, faktiskt inte. Jag åt marinerad svamp igår hos brorsan. Han bjöd på grillat. Han hade marinerat champinjoner. Diamond... Eller va? Nu missar jag vad det stod. Diamond Axe! Det stod ju Diamond Axe. Ah, men aj. Should have fått ner. Så. Så jävla dumt det. Enter the portal! Alltså, folk hoppar in den här också. Här ska vi stå. Det ser ut som en tub. Diamond and the player! En sån här, vet du det, bubbelpool ser det ut att vara. Inte speed potion. Swiftness måste det vara. Fick jag speed? Nej, fick jag inte. Sharpness to a gold sword. Guld sharpness. Det är väl rätt onödigt. Och en enchanted guldsvärd. Blaze a beacon. Den kanske får sitta längs kanterna också. Det kanske inte måste vara precis i mitten. Okej. Okay. Jump into the air on the spot. Break a gold iron gold ore, inte gold iron block. Alltså jag pratar samtidigt som det här. Don't stand up, måste komma stål. What's up? leather boots on armor stand. Men stå inte! Look at the player's head. ja, kasta ägg på andra. Stå still. Stå still nu. Åh, vi klarar det. Tredje plats. Tjo, med fiskarna. Vi kommer alltid först. Okej, vi tar en sista. Så där ja, då var vi inne på en sista. Ska vi se hur det här går. Kan man komma på första plats? Hoppas det. Play a song! Okej. Okay. Jättefint! Oh shit! Jag är på att nysa på Kim. Grova 3! Nej men jag är så grova 3! Snurvel! Look at the sky. Kom igen då, hoppa ner. Nu hoppa ner för... Jump in the air on the spot! Kör en sheep! Men jag vet inte vad the sheep är, om det är... Det borde ju stå a sheep, om det är ett får. Om det är ett speciellt får, då ska det stå the sheep. Don't get killed by TNT. Ja, det ska vi nu klura ut och inte göra. Vi kan stå typ här. Ja, ah, jag klarar det! And the personal platform. Den var för högt, va? Ska man typ skjuta upp sig till det gråa? Där! Ah! Klarar det, eller? Jag vet inte. Ja, tydligen. Get in the bed! Alla ligger ovanför sängen såg jag också. Godnatt! Godnatt skriver de. Look at the cobblestone. Tame the horse! Bra låt. Oh. Stå stilla nu. Ta en anka i arslet, så du vet det. Alltså, kolla i spegeln nästa gång. Man har anka i arslet, eller på ryggen typ. Ah, extinguisher them! Det gick inte mjölk, för det var fasligt. Heal potion! Nej, inte poison. Put leather helmet on den där. Ja, så.
Så jävla kaos jämt. Enchanta Stone Sword. Oj, måste man ha leblar kanske. Så. Här får ni alla levlar. Fiskarna vann igen. Den jäkun. Hela tiden. Ja, tack för att ni kollat. Det var jättekul att ni kom in och tittade och spelade med mig, kära tittare. Som sagt, häng på Discord om ni vill komma med och spela med mig någon gång. Så ses vi imorgon. Hej då.